Varje dag ställer vi oss frågan hur vi kan utmana eller utmanas. På bara 4 år har en idé om att ett gäng mindre och lokala maskinuthyrare skulle enas nationellt blivit till en verklighet där idag 58 depåer ger allt för sitt lokalområde. Vi dundrar fram med en otrolig beslutsamhet och vilja att leverera på det lovade och att vara ett med där vi verkar och bor. Där du bestämmer vad som ska stå på hyllan, där depån styr sin vardag och där samspelet mellan regionerna bara är ett samtal bort. Jag heter Petra och jag är platschef i Östersund. Och jag vet att det är när jag som individ ges frihet att ta mig an utmaningen, såväl själv som med resten av teamet. Det är då vi växer som människor och bolag. Vi kallar det för sunt ränta förnuft och brukar ofta säga: bygga är en lagsport. Och vi assisterar dig var du än är i vårt avlånga land. Tack. Tack så mycket. Ord staplas lätt på ord. Gör så här. Kom in och utmana det vi lovat.